41:55, skriv ett förenklat uttryck för omkretsen, som kretsen är hela tiden runt omkring då. Så om vi gör så här, den här är x, det här är också x, och det här är också x. Och vi gör så här, det här är x, det här är 2x, och det här är 3x. Så som en rektangel, så har vi som en rektangel så. Den där är omkretsen är lika med. Då har vi x är där med x är där med x. Och det finns också där. Och jag skulle kunna göra så här nu då. Så att det blir lättare för er att förstå. Jag ska ta bort den. Den här sidan är 3x. Och den här sidan är också 3x. Alltså x plus x plus x där. X plus x plus x. Så jag skriver det. Och den här sidan är 5, 6x. Och det finns 2, 5 och 1 där. Plus 6x också. Så har vi 6 plus 12 är det 18x. B nu då, det här är ja. Det här är B nu. Vilket värde på x ger en omkrets på 180. Så har vi 18x är lika med 180. Dividerar vi båda led med 18. Så har vi x är lika med 10. Centimeter ska det vara.